Ja, men hej på dig lilla skorpan. Och vad man hittar här då? Tänk så du kunde ta den här bläven som du gillar så mycket. Nej, skorpan. Det finns inga skolor i Körsbärstaden. Nu tar jag den här historien om bläven. Jag hade börjat med att jag var ute med en häst i skogen. Ja, plötsligt kommer räven ut ur buskaget där. Ja, jag kan säga att jag skiter i brallorna Skorpan. Jag är så jävla rädd. Jag blev så rädd att jag tog av hästen åt som fan. Ja, men snabbare än du lilla Skorpan hinner säga ditt eget efternamn, Lejonhjärta. Då är jag uppe på benet. Ja, jag sprang lite, kändes som jag hade grusiga sandaler på kakelgolvet i farmors gamla stuga i Uckelbo. Ja, jag kan säga, det var en fin stuga i Skorpan. Jag minns när jag brukade springa runt naken där på somrarna. Den lilla pillen fladdrade i vinden. Ja, jag ska berätta om det. Räcker nu! Ja, jag kan även inte spela på gitarr. Det här påminner mig faktiskt om när jag var ute i skogen.